Hallå, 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 hallå. Välkomna till Diversity. Diversity och vi är på den här som heter Escape. Just det, så heter den, ja. Och vi har gjort grön och vi har gjort blå. Och vi ska nu göra gul eller röd. Vilken röstar du på? Gul först. Nej. Okay. Nej. Glowstone. Okej. Skriker du för en vägg? Jag var inte beredd. Jaha! Aj! Den går in i väggen hela tiden. Aj! Oh. Aj! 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 Det gör ont hela tiden. Aj! Om jag misslyckas nu så blir jag sur. Det är bara en kvar. Två kvar. Jag misslyckades. Jag har varit jätteklämd. Jag hörde det. Kan du inte backa? Jo, jag kunde hoppa upp igen. Jaha. Det var ju lite lurt, eller? Ah, vad hände där? Jaha. Du, jag är klarat. Så jag bara springer tillbaks. Ja, du, men man dör ju när man landar på de där pressure platesen. Jaha, det var... Aj, vad ont det gör. By magic. Ja, det var någon magi där. Så du klarat hela vägen. Ja. Från klämmande väggar. Men du dör på tillbaka vägen för att du hoppar på en pressure plate. Ja, men jag var inte lika försiktig. Mm, okej. Okay. Så, röd. Har du satt in den här? Nej, ja, jag ska göra den. Åh, hans bra det. Här är det mörkt. Jag vill inte hoppa ner här. Och man ska träffa den där. Grymt jobbat av mig. Och ja, och mig med. Snack om att jag skiftar. Ja, jag med. La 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 la. Hej, sen ska vi säkert går. Hoppa igen. Tror du det? Ja, fast det ska inte vara någon parkour. Så. Hur kan jag gå fortare än det? Eller tar jag svängarna bättre? Eller? Gör... Nej, men jädrar det. Ja. Vad fasen var det här? Jag måste ta svängarna mycket bättre än du gör. Ja, nu gör du nog det. Eller så har jag bättre skift. Det här gillade inte jag. Inte jag heller! Så jag börjar om här uppe. Så du måste klara att... Vad säger du då? Vad säger du när du hoppar ner? Jag glömde kontroll. Jag klarade den. Fast det är ingen spak här så jag kan inte rädda dig på något sätt. Ja, men jag träffade den. You went up in flames. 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 Tacka. Oj. Strunt i skift. Ah, jag ser dig där nere. Där nere? Är du där uppe? Men, ja, jag är klar. Du, har du rätt sån grejen? Ja, ja, ja. Jaha, men vänta då. Ja, jag har klarat också. Sweet. Jag ser ditt namn. Ja, jag kommer, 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 kommer. Ja. Så. Ja, det är säkert. Varför är den där brun? Långt ifrån klara. Kan du trycka? Okej, vänta, den kommer falla. Ja. Okej, okej, kör. Klara, färdiga, kör. Nej! Jag trodde jag klarade att jag skulle hoppat mer. Ja, jag hoppade. Men man måste nog springa, börja springa innan typ. Är du med? Åh, jag kommer aldrig klara det här. Nej, för hur lyckades jag med det där? Är du med? Mm. 1, 2, 3. Oj, så betyder det sådär! Ja! Det gick bra. Åh, oh, nej, men! Det gick bra. Jag överlevde. Det där var bara asklantigt. Det vet du. Ja. Nej, jag tog en genväg. Ja, fast den var ju egentligen fusk. Det var den. Det är klart den var. Okej. Okej. Okay. Okay. Det är så här fullt med trappor här nere. Ja, men det är ju en ruin. Okej, okay, kaktuslabyrint. Hata kaktuslabyrinter. Men hur dödande kan de vara?
Hur ska jag komma in i det här hörlet då? Det går ju inte. Det där går ju inte. Men det måste ta den vägen. Men vad gör du? Jag försöker hoppa in i hålet. Man kan inte stå på den här som en stege. Nej. Det går inte bra. Ja, men, vad fan? Är det fel eller ska man trycka på någon knapp eller något? Ska man hoppa på kaktusarna? Hur dör man då tror du? Vad sa du? Hur fort dör man då tror du? Jag ska testa. Jamen. Det gick jättebra. I'm in El Valvo. Är jag på fel sida? Nej, det var skoj. Du är på fel sida. Men så behöver du inte göra. Nej. Alltså jag hoppade, jag hoppade, klättrar upp och sen hoppar ner på en sån där. Jaha. Mamma, hur kom du över? Här är en massa skeletthuvuden. Vad var det åt andra hållet då? Samma va? Oj. Jag kollar vänster sidan, du höger. Okej. Jag gör så här. Jag vet inte vad jag letar efter dock. Spak eller knapp? Det fanns ju på andra sidan med. Här uppe är en knapp. Och tryck då. Ja. Här är en knapp med. Det har varit ett hål här. Vart? I kortväggen. Här har varit inget hål. Med ett skeletthuvud som kanske måste snurra sig på. Här har varit ett hål däremot. Okej. Okay. Och hur ska jag komma ner hit? Tror du inte att vi ska hitta alla knappar då? Kanske. Vart ett hål här? Det vart inget hål. Jo, vid knappen. Ja, det. Jag tror vi ska hitta alla knappar. Jag tror det har med vilket håll skelettet är snurrat på. Huvudet. Varför tror du det? Mamma. Ja, vad är det, Filip? Jag är klar nu. Ja, bra. På den här sidan hittar jag... Jo, där i taket. Så. Jag trycker på den med. Tryckit, ja. Och då vart det ett hål där. Jaha. Och? Och här var också en knapp. Ja. Ja, vi klarat. Ja, det var att man skulle hitta alla fyra alltså. Eller klarat? Nej, det gjorde vi inte. Ska vi vrida alla andra som är rätt vända kanske? Men man kan väl inte vrida huvudena? Nej, men... Kolla, man kan... Ja, vi ska vrida så som det är. Okej. Okej, då tänker vi att det här är mitten. Mitten är mitten. Nej, det kan vi inte tänka. Hur ska vi tänka? Vi har bara tre hål, eller? Nej, fyra. Har vi det? Nej, just det. Det här är ju det fjärde. Eller? Men är det den då? Åh herregud, jag förstår ingenting. Åh herregud! Ja, kolla här nu, vart är hålet? Längst bort. I hålet ser du ju en ja, item och den frame. Var vriden med munnen åt höger. Helt så. Nej, åt vänster. Ja, åh, man ser ju vilken det är. Ja. Okej, men jag går och fixar det här. Gå och kolla en annan. Mm. Din, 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 din. Munnen åt vänster, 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 munnen åt vänster. Så. Mm. Och sen springer jag och kollar vänstersidan då. Tog du högersidan? Jag tog vänstersidan. Då ska det vara klockan 1, den översta. Okej. Okay. Tog du vänstersidan? Mm. Okej, okay, då tar jag den här. Filip! Och där är den längst ner. Och den är sned med munnen. Sned med munnen åt vänster. Sned med munnen. Sned med munnen längst vänster. Sned med munnen snett. Så. Vänster. Undrar om vi har missat någon. Sned med munnen. Alltså du bara snurra på den, ja. Sned med munnen neråt vänster. Sned med munnen neråt vänster. Så. Ja, då snurrar vi bara på den här tills det. Ja, det är det. Juhu! Juhu!
Jaha. Någon spak där, ja. Åh, fin. Jaha. Åh nej, det är för mycket! Jag går upp. Okej, jag går ner. Det spakar och grejer här. Jag drar igen här då. Okej. Jag är bara lite rädd. Då öppnar nästa här uppe. Okej, jag går in här. Nej, då kommer jag också upp. Okej. Här är en kista. Här är ju liksom en tron. Heter det så? En kungatron. Gjorde du? Gjorde jag någonting? Nej, jag vet inte. Det lät. Här är en massa ben och ett huvud. Kolla vilken ful! Vart ska jag kolla? Åh, shit, vad läskigt. Vart ska jag kolla? Du behöver inte kolla, men det kommer ett skelett med ett stivhuvud och jagade mig när jag byggde honom. Men jag vill kolla. Nej, fel håll. Här. Nej. Men jag är instängd också. Jag öppnar åt dig. Så. Jag kan inte slå honom. Jag vill också titta. Ja, ah, han kommer här. Ah! Det går okay. Inte slå honom. Escape då. Vadå escape? Escapea honom. Vadå escapea honom? Ja, men det är väl det vi ska göra, tänker jag. Spring. Och vi ska föra honom någonstans, eller? Aha, men då kanske här borta. Kom. Han följer efter oss. Ja, ner här. Inte för jag vet vad det är här, men... Det öppnade sig här i alla fall. Åh, herregud, jag vet inte vart vi ska! Nej, vi ska nog inte in där. Vi ska nog in här. Säker? Jag kommer dö om... Nej, men gud, vi är ju här igen! Han försvann. Ser du inte vart vi är? Nå. Var vi inte här i början? Jo, det var vi. Och då var det låst här. Ja. Så nu har vi... Ja, men stäng inte då. Vart kom vi då? Ja, det är ju det här rummet. Måste vi hämta honom igen, tror du? Skulle vi ta honom till tronen? Men hur ska det hjälpa då? Vart skulle vi ta honom? Just det, avsnittet är inte slut, men det är paus. Okej. Okay. Vi är strax tillbaka. Okej. Hejdå. Hej. Så, nu är vi tillbaka. Ska vi försöka locka honom igen, eller? Ja. Frågan är om vi ska ta honom till den här tronen, eller vad jo, ska jag? Jo, men jag tänker, vad ska vi göra här då, tänker jag? Alltså, om han står här, ja. Men jag vet inte, det kanske händer någonting. Okej. Men kom upp. Ja, men jag gör ju det här. Och du tar den vägen, ja. Det är inget mer här uppe, då? Nej. Nej. Jaha. Nu får du göra det, se om det finns en kista. Men tänk på att det stängdes här. Du vart ju instängd. Vart jag? Men jag kan inte bygga honom igen. Kistan är borta. Mm-hmm. Var det någon bugg eller? Varför försvann han då? Ja, exakt. Jag går in här då. Här är en knapp. Oj. Jag fick ullen. Hehe. Jaha, det var klart så. Ja. Ändå alltså. Mamma. Juhu! Nu ska det bli blått här. Juhu! Klaj. Då är vi klara med halva kartan. Ja, men gud, så härligt. Ska nu vi börja det på... labyrint, det säger folk ska vara riktigt men jobbigt. Boss battle är väl ändå sist, eller? Ja, så nu är det labyrint. Eller så tar vi dropper. Nej. Du har sagt att vi ska ta det med ordning. Ja, det har jag. Då kör vi på det. Ja, det är bara att springa och leta då. Okej, nu är det väldigt mörkt. Jag ber om ursäkt. Välj en färg. Gul. Vadå? Vad händer då? Kan jobba i labyrint alltså. Vad händer någonting? Oj! Det försvann här. Okay. Men alltså, här är ju massa djur. Så det är inga djur? Ja, men du ser väl på skyltarna? Aha. Vad står det här då? Acquire markers.
Jaha, så man vet vart man har varit. Ja. Det kan vara bra att ha säkert. Ja. Vi sätter alltid markers på vänstersidan. På vänstersidan? Mm. Så man vet vilket håll man gick på. Speed har man också. Nej. De är slut. Hur många fick du? Nej, de var inte slut. Okej, ska vi ta... Zombie är grön. Ja, det är vad många jag får nu. Ska vi gå in här då? Ska vi köra ihop? Ja. Men då gör vi... Vad sa du, vänstersidan? På väggen eller på golvet? Jag tycker på golvet. Ja, golvet. Sätt vi en damma. Jaha, vänstersidan. Nu gick jag in i spindlar, men... Och skelett. Kan vi slå dem? Ja. Jaha, så ska vi liksom lysa upp. Mm. Så att de inte kommer tillbaks. Men det är ju i och för sig smart. Men vi kanske ska lysa upp ordentligt. Okej, jag kommer dö. Säker? Om jag blir skjuten med. Jag hör zombisar. De är nog i... Så. Vi sätter ut ordentligt. Men alltså, vi kanske ska... Lysa upp. Ordentligt. Ja. Var ska vi? Ner här kanske? Tycker du verkligen det? Vad fan satte jag facklan på för block? Inget block. Jo, man kan gå här. Ja, men. Man kommer inte ner. Man kommer upp. Jo, jag kommer ner. Ja, men. Sätt ut lite fackle. Skit i strategi, vi kör. Vi ser ju i alla fall... Här är zombies, det här är gröna området. Varför kan inte jag sätta ut? Inte på glas. Men jag kan inte sätta på ullen heller. Jo, det kan jag. Ja, för det spelar ju faktiskt ingen roll. Bara vi ser vart vi har varit. Ja. Skelett! Här är en skylt och grejer. Men hjälp mig! Ja. Jag tar han här. Mm. Jag kommer dö. Ja, det gjorde du. Åh nej, jag fick börja här uppe. Jag kommer inte ihåg ut vilket håll vi gick. Vi gick in första vänster där, va? Om man säger. Ja, där ja. Nu är det zombisar här. Det är en skylt här, måste jag se vad det är. Acquire markers, okej. Det är bra. Ja, man får mer sånt. Och speed också. Jag bara kör nu, stenhårt. Men vänta på mig. Nej. Va? Ja, men jag hittar en åtvändsgränd, då vet vi det. Ja, okej då, jag kör på eget bevåg med. Du, kom, kom, nej, backa. Åh, skelett. Kom in hit. Mm. När jag sätter så här, sidan, mitten och höger, då betyder det att häråt är en återvändsgränd. Okej, okay, men mamma. Då gör vi så här istället. Mamma. Så. Okej. Okay. En kista! Kan vara bra. Splash potion of healing, asbra. För det harmar ju dem. Men då är det här också en återvändsgränd. Yes. Så här ska vi inte gå in mer. Då kan vi lika gärna göra den hemma. Så. Okej, kör vi vidare. Okej, då har jag varit. Vad är det här för skylt? En creeper! Jag springer förbi. Nej! Jag kom ju dit. En stege! Ska man ta den eller? Oj. Var det hål eller? Jag kommer ner till massa rött igen här. Med zombies här. Ja, men vi tar den gröna först. Och skelett. Ja, jag har redan sprungit vidare. Nej, men...
Jag vet inte riktigt vad jag letar efter dock. Åt vänster änd. Man försöker hitta till det gröna. Försök hitta till det gröna. Ja, jag springer tillbaka. Så. Nej! Vad var det för fubbit? Vadå fubbit? Jag vet inte vad som händer. Jag kommer där! De puttar ner mig. Vad gör du? De puttade ner mig. Jag kunde inte klättra på stegen. Mamma. Ja. Jag vet inte, de var jättetaskiga. Här är lätt en åtvänskare. Ska jag säga det? Ja, tills du kommer fram dit så blir de ledsna. Tror du de blir ledsna? Mamma! Du dog? Ja. Okej, men ska vi fortsätta här uppe då? Nej, nu går ni till gröna igen. Varför? Vad så du blir klar med den. Ja, men den är ju liksom mittenplan. Borde vi inte köra klart här uppe? Ja, det gör vi det. Ja, det gör vi minsann. Men jag har ingen speed längre. Ja, men du måste ju gå ta den. Här återvänskar den. Vad är den där acquire-grejen? Ja. Aj, jag är för snabb. Jag bara springer rakt på. Ja, exakt. Åtvänskaren. Ja, jag vet. Åtvänskaren här med. Aha. Den här kanske är lite lättare än den här översta. Kanske. Ja, det kanske är. Fast det är ingen som vet vad vi letar efter i offs. Nej, det är det ju inte. Så, oj. Vart sprang du? Ja, jag bara sprang. Nej, 1 miljard skelett. Spring förbi. Nu har jag inga drycker kvar. Just det, vi har ju drycker, ja. Nu kommer jag till en sån här trapp igen. Jag väntar med den. Eller så är det de man ska hitta och bara ta sig neråt. Här återvänskar den. Shit, vad jag kommer dö. Jag ser dig! Jag drar nål dina. Ja, hjälp till då. Jag kommer dö nu. Här, bakom dig! Bakom dig! Vad ska jag göra bakom mig? Jaha, du hade en egen. Nej. Så, nu är de döda. Nu är frågan hur du ska hitta hit, liksom. Vilken vänster det var. Nej, jag måste ta speed. En spindel! Och vilket superlag det kom för mig. Alltså. Jag kör ändå. Dumma spindel! Dumma spindel! Die! Uh-oh, skelett. Här ser jag en massa pilar. Den måste säkert vara häråt. Ja. Uh-oh, det är mycket monster som helst. Jag bara springer förbi dem. En kista! Kan 2 strength. En sista! Akta mig! En sista svärd. Här trä. Har du varit. Jag drar på facklor du sätter ut. Här! Fast de är bara trä. Vänta här, vi får strength här. Så. Jag fick ingen. Fick du väl? Fick jag? Ja, det fick jag. Man är för snabb. Ja, men nu har vi strength. Så nu dör de ganska fort. I 1,30. Okej. Okay. Men den var återvändsgränna, va? Ja, just det. Häråt kommer jag inte ihåg. Var det något återvändsgränna här med? Ja, det var det. Så. Men häråt då kom vi därifrån. Ja, men här. Så. Så. Okej. Okay. Så, kör vi vidare. Varför går inte mina hjärtan upp? Är det också återvändsgränna då? Jaha. Jaha, ja. Då kör vi häråt. Jag kör häråt. Här har vi varit i alla fall.
Mina hjärtan går inte upp. Åt vänster igen. Ja, där hade du satt ut, ja. Det här är en stege, det skiter vi i. Här är vi tillbaka från början. Coolt. Åt vänster igen. Men är vi säkra på att vi inte ska hitta... Återvändsgränd. Kista. Vi kanske ska hitta stegarna. Åh, fyra stensvärd. Åh, give me. Avsnittet är slut. Nej! Uh-oh. Nu frågar man vi letar efter då. Vad är det? Uh-oh. En häxa. Jaha. Ska vi avsluta här då, så får vi fortsätta nästa gång, och ni som vet, vad letar vi efter? Ja, precis. En ull. Jo, men vad är det man ska göra med de här olika lagren? Här är återvändsgränd. Ja, varför står det så där med skeleton och zombisar? Ja. Återvändsgränd. Så. Okej, men vi säger så då. Hallå, vi måste sitta ut med facklor. Det spånar fortfarande. Okej, vi säger så då. Ja. Ha det bra, hej då! Hej då!